LTHs julkalender år 2017. Jag heter Amelia. Och jag heter Astrid. Idag är det 1 december. Så här kommer julkalenderns första avsnitt. Så, idag så kommer vi att leka med ballonger, vatten och lite eld. För idag är nämligen brandvarnarens dag. Jag har hört att du har ballonger som inte sprängs. Hur funkar det? Precis. Vi kommer göra ett litet experiment där jag kommer visa hur man får ballonger att inte sprängas av eld. Och för detta så behöver man ballonger, vatten och någon sorts tändare. Så, om jag tar den här ballongen och tänder den här tändaren under. Vad tror du händer då? Då tror jag att ballongen kommer sprängas. Det kommer den absolut göra. Och det är för att det här är en helt vanlig ballong. Men den här ballongen är fylld med vatten. Och vad tror du händer om jag sätter tändaren under? Ja, jag tror det kommer sprängas. Ja, vill du prova? Nej. Jag kan testa. Åh, nej, den sprängs ju inte. Nej, vad man ser är att ballongen blir bara lite svart här under. Men den är helt intakt och sprängs inte. Varför börjar inte vattnet i ballongen koka? Jo, det är så här att när man sätter eld under så tar vattnet värmen istället för själva ballongen, vilket gör att ballongen inte sprängs. Och det här vattnet börjar inte koka för att varmt vatten åker uppåt. Så det här varma vattnet åker upp till toppen av ballongen. Och då flyttas det kalla vattnet ner. Vilket gör så att det blir en liten cirkel. Och då så börjar aldrig vattnet koka. Utan den bara tar värmen så att ballongen inte sprängs. Smart. En sån vill jag ha hemma. Ja. Så nu vet ni hur ni kan imponera på era vänner genom att visa dem en ballong som inte sprängs. Det ska jag göra. Tack för oss. Ha det fint. Så, imorgon så är det helg. Och därför kommer vi inte att göra ett experiment, utan vi kommer istället att förklara en kluring för er som ni kommer att hjälpa oss att lösa. Och det är väldigt kul för att ni kollar på det här avsnittet, för man kan vinna 2 biobiljetter ifall man hjälper oss att hitta rätt lösning på vår kluring. Så, vi ses imorgon. Hej då!